Hejsan och varmt välkomna till årets upplaga av Svensk Musikvår. Och det blir sjätte året i rad som vi lyckas dra den här stora apparaten i land. Och det är vi jätteglada för. I år är det säkert viktigare än någonsin att vi lyckas genomföra festivalen. Och det är flera anledningar till detta. Dels så är det ju så otroligt viktigt just nu att vi alla hjälps åt så gott vi kan på olika sätt. Att hålla kulturlivet igång. Och sen ur en konstnärlig aspekt så är det ju också otroligt intressant eftersom, som en tonsättare uttryckte det så fint, så är ju musiken som skrivs idag blir ju ett relief utav den tiden vi lever i. Och vi har inte mindre än närmare 30 urförande under festivalen, urföranden och Sverigepremiärer som har komponerats det senaste året och som vi då får ta del av under festivalen. Sen har vi ju årets festivalprofil, Kungliga Musikaliska Akademien, som fyller 250 år. Och man har också utropat 2021 till musikens år. Det kommer att avspegla sig i festivalen på många sätt. Dels så kommer flera av ledamöterna att medverka, både som tonsättare och musiker. Och många av dem har varit med vid utformandet av det konstnärliga innehållet. Vi kommer också att lyfta fram några av de projekten som Kungliga Musikaliska Akademien driver. Och jag ska nämna några stycken. Det är utom som är Unga tankar om musik. Vi har Sjungande barn. Vi ska också genomföra en Klingande akademi. Sedan tycker vi det är också intressant att få möjlighet att lyfta fram en organisation som under så många år, på så många sätt, har verkat för att vi ska få ett vitalt och levande musikliv. Det har varit en utmaning men också väldigt spännande att få försöka jobba med att genomföra festivalen i år. Man märker att vi befinner oss i ett enormt kraftfält där det finns en enorm vilja, det finns en kreativitet och flexibilitet. Och alla som har varit involverade i festivalen har hjälpt till på olika sätt för att vi ska kunna genomföra den. Tack till er alla! Vi sänder även i år från några av våra viktigaste konsertscener. Vi sänder från Fylkingen, Konserthuset Stockholm, Folkoperan, Storkyrkan, Sofiakyrka, Musikaliska, Kungliga Musikhögskolan och sen ska vi inte glömma den lilla charmiga teatern Alias teatern på Hälsingegatan. Vi har ju enormt fina medarbetare. Vi är ju en liten grupp som jobbar med det här väldigt intimt och vi är väldigt samkörda just nu skulle jag vilja säga. Vi har vår fantastiska redaktör David Saulesco som har gjort ett enormt arbete med alla texter. I år kommer vi inte ha någon programbok eftersom vi inte kommer ha någon publik utan allting livestreamas. Så vi har lagt ett extra krut på att ha genomarbetade fina texter på vår hemsida. Så gå gärna in och läs och följ programmet och alla programpresentationer där. Vi har ju Henrik Strindberg som jobbar med vår hemsida. Han har lagt ett enormt arbete på detta och med sin erfarenhet och med sin höga konstnärliga integritet så hjälper han oss med kloka råd genom hela festivalen. Och sen vill jag varmt tacka vår kommunikatör Ulrika Ljungberg. Ni är helt fantastiska. Tack så hjärtligt. Sen är vi ett litet team här som jobbar runt festivalen också. Johan E. Andersson, kapellet som livestreamar. Vi har Kajsa Lindgren som spelar in. Hampus Andersson som fotograferar. Och vår kända live-illustratör Jenny Söpp som kommer sitta hemma vid sin dator och live-illustrera. Och vi kan följa hennes arbete under festivalens gång genom vår Facebook-sida. Som sagt, det är ett enormt arbete som ligger bakom genomförandet av årets festival. Och vi är faktiskt riktigt, riktigt stolta över att vi lyckas kunna presentera 24 konserter och närmare 30 urförande.
Detta hade ju inte varit möjligt utan att vi hade några bidragsgivare som hjälper oss på vägen. Och jag skulle vilja rikta ett varmt tack till Musikverket, Region Stockholm, Kulturrådet, Kungliga Musikaliska Akademin och FST, Föreningen Svenska Tonsättare. Samt alla andra samarbetspartners som finns tydligt omnämnda på vår hemsida. Och det kan ni också läsa lite grann om respektive organisation och om hur de jobbar. Sen vill jag slutligen rikta ett varmt, varmt tack till alla tonsättare, musiker och inte minst alla frilansmusiker och tonsättare som sitter hemma och verkligen kämpar och sliter just nu för att hålla näsan ovanför vattenytan. Ert arbete är en förutsättning för att vi ska kunna ha ett fritt kulturliv även efter den här festivalen och efter pandemin, skulle jag vilja säga. Till publiken vill jag säga varmt välkomna. Följ oss, stötta vårt arbete. Vi kommer att sända alla konserter och enklast är det att finna dem genom svenskmusikvarr.se. Och vi ser fram emot ett varmt välkomnande till festivalen. Tack!